16 personer dance move, let's go alltså. Jag ser någon som gör någon det ska vara dance moves alltså. Det ska vara dance moves. Bästa dansspelet utan tvekan. Utan tvekan alltså. Utan tvekan bästa dansen där i kaos. Kolla alla default screens, det ser så jäkla kul ut. Jag måste vara mitt i allt som sticker upp en kurv. Kolla på kurven. Det är ett jäkla gontigt spel Fortnite, alltså vad är det här? Hallå mina vänner, hoppas allting är jättebra med er. Men med er fett bra som vanligt. Och idag så gör vi någonting som är jättekonstigt. Jag trodde aldrig att jag skulle säga det här, men vi ska köra 16 manna free for all på IKEA i Fortnite. Jag vet, skitkonstigt. Nu i Creator ska man göra sina banor. Asnice med Jonelit som har hängt i chatten rätt många gånger och så är folk känner till om han är grym på att göra banor. Har byggt en IKEA-bana i Fortnite. Så antingen kan man gå runt och typ så titta lite, kolla in alla coola saker, coola hemligheter. Eller så fyller man lobbyn som vi gjorde med 16 pers och bara kaosar totalt. Och det var det bästa någonsin. Innan hoppar in i videon får ni jättegärna trycka på like-knappen. Och framförallt också, glöm inte att följa min andra kanal. Ifall ni vill så får ni jättegärna hjälpa att pusha den till 40k. Den är supernära att komma upp till 40 000 följare. Så det är skitkul om ni bara vill gå in och droppa en follow och kolla in lite feta videos jag laddade upp där. Den heter som jag heter i verkligheten, så att Morris Hill alltså. Finns en länk i beskrivningen. Okej. Okay. Är det fight eller? Ja men det är det. Pop! Vad sjukt, jag hoppade där. Det är verkligen IKEA alltså. Vi är ute på... Vi är ute... Nej! Ah! Nej, jag blir så slaktad. Vi är ute på parkeringen på IKEA fight alltså. Det är fett alltså. John har lite snyggt jobbat alltså. Jag vill kolla, kan man vara... Oh, man kan... Är vi inne nu eller? Vad sjukt, kolla där var det IKEA-mattan alltså. Vi är inne på lag. Det här är fett soft alltså. Vilken sjuk bana. Fyndehörn, nej jag menar fyndehörnan alltså. Kör mannen. Ah! Jäklar vad kaos där är alltså. Vad sjukt. Ja, man bara hör alla Fortnite skotten. Dance moves. Förlåt Alva, nej stackar Alva. Hon är så snäll, det känns så hemskt. Känns så hemskt att fightas mot varandra alltså. Kan vi? Ah, nej han är bakom mig. Han inte, Alva fixar in nu, Alva fixar in payback på mig alltså. Åh, knas alltså. Du lever. Alltså sponsen är ju kaos med honom. Jag har någon bakom mig, jag hinner inte, jag måste, åh jag håller inte. Jag orkar inte, vad händer? Står IKEA där, visst jag. Fett soft alltså, först är det 15 kills är det. Nej. Nej, jag vill få den, jag dör. Yes. Soggy boy. Åh, some now my man. Okej, okay. Det här är kaos man. Det här är kaos. Största. Alltså fatta då. Jag bara borde byggt upp några bilar som såg så här, hade så här epamit alltså. Det enda. Vad gör han? Ta biten med kurven mannen. Risky face, han börjar studsa på sin lilla åsna helt plötsligt. Ja, vilken shotgun face. Ja, skit, vad är det som händer? Ja, är det som händer alltså? Vad är det som händer? Okej, vart är vi någonstans? Då vinner vi lagerhyllorna alltså. Jag ser honom borta, kan vi få... Åh! Oh! Det ser ut som vi satt honom. Nej! Jag blev snipad, sorry skottet kommer från höger eller? Åh, oh, shit. Okej, vi måste vinna, Det är dags att... Det är dags att börja tryharda. Vart... Alltså, jäklar. Det är så jobbigt att det blir svart på skärmen också. Man där, men vi ser vad som händer. Men vi fortsätter fighten. Han har, okej, okay, det var innan han. Det var Benjamin alltså. Han hade, det var han som dödade sin hand. Det var på ett HP. Jag ser honom där inne. Åh, oh, oh, jag fick han. Det var Alva. Åh, oh, Alva. Jag har sån tur. Jag trodde han bakom skulle få. Nej, jag vill inte ta den fighten. Ah, hoppa. Ah. Nice, samla. Åh! Nej! Åh, skit, Benjamin fick mig. Det är kaos, man. Det är kaos. Hur mycket kills har vi? 11 eller? Det kan vara, vi är ju 15 för att vinna. 11, 15 för att vinna. Nej, Toxic Charger 14! Toxic Charger 14! Knas! Knas. Nej! Åh, Benjamin. Toxic Charger har 14 alltså. Åh, ödlan. Vad har vi? 13. Vi ligger en under.
Nej. Nej. Kom igen. Kom igen. Yes. Yeah! Vi tog första rundan. Det här är nice alltså. Oh. Okej, 1-3, vi fick första. Jävla Toxic Charger på 14 kills där. Alltså, kanons. Lite, vänta, kan jag? Nej! Kan jag? Men jag hoppas när jag översiktligt faller lite dåligt. Benjamin fick det. Vi måste ladda. Nej, jag fick mig. Ja, snyggt, vad snyggt. Jag förlorar då. Kungen, mannen, kungen Ekebacke. Grattis till födelsedag, alltså fett kul. Haha, Ikea, jag vet, visst är det nice alltså. Sveriges stolthet i Fortnite, jag gillar det. Men man märker ändå att han har jobbat fett mycket. Han är ju köttat på bra, så det är en bra bana. Alltså den är välgjord verkligen. Det enda som jag kan klaga på är att man ibland så spanar man bakom varandra. Ah! Jäklar jag blev vägd! Jäklar jag blev vägd alltså! Det enda som jag kan klaga på är att ibland så spanar man lite nära varandra. Typ som nu. Men det är också, alltså vi är ändå 16 färs. Jag vet inte hur många eller människor har tänkt annan byggt den för, men... Hopp! Stackars ben, jag vet. Jag vet inte många, alltså jag vet inte hur många har byggt den för. Så det är så, han kanske bara byggt den för 5-6 personer, ingen aning. Se den. Nej! Ja, ödlan. Ändå 7 killar alltså. Ändå 7 killar, snipen i början. Ja, det är Siphon på, eller hur? Jag tror jag har någon bakom. Jag tror vi har någon bakom, alltså jag är inte helt säker. Bara ladda med sniper. Åh, tror vi har. Snipe, snipe, snipe. Nej! Han är toppen! Titta fram, jag kan inte. Nej! Nej, se den! Killen där framme, han dog, han dog, han dog. Alltså han är ett hoppen, ett hoppen. Israel som fyller år då? Absolut inte jag. Marabou XD, grattis på födelsedagen alltså. Stort grattis alltså. Hallå, snabb fråga, vilken är din favorit Marabou? Jag skulle säga Marabou apelsinkrokanten och lätt minne alltså. Den är farlig. Den är farlig, åh. Kanada Twitch Big Boy igen, funkar inte förut. Jag skickar den innan, jag kan skicka snabbt igen. Twitch Big Boy, där har man den, där har jag en kill. Han har kundvagn, får åka med, woho, let's go, let's go, let's go, vi har kundvagn. Vad händer? Nu kör vi, bröder, nu kör vi. Vi har kundvagn. Nej, Dalla hittas på kundvagnen. Nej, jag dog. Risky face, Dalla är på kundvagnen, nej. Jag lollar mig, skickar runt mig alltså. Skojar, du är det äckliga, alltså, va? Apelsinkrokant är ju lätt goda som Marble. Apelsinkrokant, Diamond Ice och sen frukt och mandel. Alltså där snackar vi. De är feta, alltså, de är feta. Oj, vart är vi? Vi är ute på, vi är ute på. Oj, shit, kör mannen. Hello. Mammen, mammen. Åh, tja, tja. Hallå, spawn protection. Fett taskigt. Hej, what's up Helena? Hur är läget Helena? Åh, oh, tja. Åh, är det sista killen? Förlåt. Vad hemskt, det här kändes. Det här kändes fett taskigt, förlåt. Åh, oh, Sagi Boy glider in på nummer 2 plats med 12 kills. Snyggt jobbat, Sagi Boy. Det är grymt alltså. Okej, okay, sista rundan. Vinner vi nu, mina vänner? Då är det alltså, jag heter XX Noella, inte XZ Noella. Okej, okay. Sista chansen Noella. Här, XX Noella, har du det? Jag har försökt aldrig 14, jag har försökt aldrig 14 gånger, min vän. Jag lovar alltså. Varenda gång blir det någonting fel. Jag hoppas det funkar nu alltså. Jag hoppas det funkar. Okej, okay. No scope, no scope. Det blir inte bra. Ah, skit. Okej, okay, jag vill ha en noscope innan matchen är klar, okej? Okay? En noscope, alltid bra. En fet noscope. Det är alltid ute efter. En fet noscope. Kan vi köra hide and seek? Jag ska köra en hide and seek efter här. Det vore kul. För vi har ju en i chatten också som vi snackade med innan. Som den här på kanalen som håller på att bygga biltema i propant. Och det är ju skitkul. Alltså så här hide and seek på biltema. För det borde också, vad heter det, Jon eller dagens rätt, laxfilé med torrt ris och blöt sås. Låt mig ge det alltså. Vi kan lätt köra hide and seek sen, det vore fett kul alltså. Men det vore fett kul också att köra när han har blivit klart den. Pickaxe, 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 pickaxe. Biltemmerkurv, ingen biltemmerkurv.
Alla som inte gillar apelsinmarabou kommer bli bannade 300 sekunder. Alltså Petter, jag gillar ditt snack alltså. Det är gött snackare. Det är riktigt gött snack Petter, det är så det funkar alltså. Man måste gilla apelsinmarabou, annars blir man bannad. Det är så det är alltså, det är så det är. Gillar man inte apelsinmarabou, det är det. Vänta, no scope. Nej! Ingen no scope på mig. Ah, vilka skott! Jag har en till där borta. Okej, vi har såhär, jag har en taktik, jag gömmer här. Det här är ändå bra ställe att snacka på. Det är ändå bra location att hålla. Vart? Åh, vilket skutt! Det där var snyggt alltså. Kolla, i gången. Nej! Hoppas vi inte har sett oss. Åh! No scope! Nej! Åh, missa Alva. Alva där nära på no scope alltså. Åh, knas! No scope. Eller pickaxe. Ah, jag fick han! Ah, skit! Nej, jag blev snipad! Skit! Skit alltså! Det hade varit så gött snack ifall jag hade fått no-scopen här alltså. Vänta! Vi har no-scope! Yes! Jag fick den! Förlåt! IT Mr. 7, my man! Du räddade mig! Alltså jäkla ringet, alltså så jäkla ringet. Vilken legend, vänta. Kurv! Nej! Skit, jag försöker. Okej, jag tror det blir svårt att vinna den här matchen, vi försöker. Vi har vunnit två runder, alltså två runder har vi vunnit. Jag vet inte ifall, eftersom det, jag vet inte ifall det är bäst av tre eller första till tre. Fattar ni vad jag menar? Vart är det? Ah, han blev tagen. Killstidad. Skulle man kunna säga. Jag vill bara säga att det är fett kul alltså. Alla som har gjort den här matchen, alla som hänger i chatten och streamen. Fan vad mysigt det är alltså. Det är kul att... Kul att lida på sån här bana alltså. Jag tycker det är skitkul. Jag tror, tack för adden. Mamän alltså. Ingen fara. Jag addar så många jag bara hinner och kan alltså. Det är inte jättelätt men jag gör mitt bästa. Satt han tidens bästa hopp alltså. Han satte tidens bästa hopp. Jag är så död. Åh, jag fick en. Sweaty Glennis, mammen. Man börjar. Åh! Vilken kill, alltså! Vilken kill, vad stor grej. Jag missade donationen, han inte ser. Adda mig, Nenne 06. Jag dog för ditt skull, Nenne. Jag addar dig. Nenne, undersök 06. Nenne, jag går ut av dig. Tack så jättemycket. Jag hamnade inte, det försvann. Skit, där måste vi då. Undersök 06. Sådär, tack så jättemycket, kompis. Vad gullig det är, alltså. Okej, okay. Let's go. Det är 14 pers kvar, 14 pers i matchen, så att det finns två. Åh, oh, du skojar. Så det finns två platser ledigt ifall ni vill joina, så det är bara joina, två platser ledigt mina vänner. Och sen vem tog sista runda där? Det är fint, jag hann inte sista. Jag tror vi vinner dock. Ja, för vi okej, okay, så att det var bäst av tre. Okej, okay, vi vann två stycken av matcherna. Trean vann. Ja, okej, okay, vi vann, jag vet inte den som kom trean. Overall score 44. Okej, så att overall så fick vi 44 kills. Risky phase med 34. Och sen under var 22 tror jag det såg. Fett kul alltså. Det var riktigt nice. IKEA, det var riktigt bra. Bra bana. Nu går jag tillbaka till hubben. Nice att ligga med. Riktigt nice att ligga IKEA Fortnite alltså. IKEA Fortnite var, jag får fett tumme från mig alltså. Fett tumme.